Hallå på er! Daniel heter jag och jobbar på Katedralskolan i Växjö med bland annat juridikkurser. Och nu lånar jag lite tid av er här för att förklara vad juridik är och lite också kring de juridiska kurser som vi erbjuder på Katedralskolan. Och syftet med det är helt enkelt att så ett litet frö kring kanske att det här med juridik är någonting spännande och intressant, men också såklart att ge er möjlighet att fatta ett väl underbyggt val när ni ska välja gymnasieskola och gymnasieprogram. Och så. Jag kommer inledningsvis prata lite om vad juridik är och sen titta väldigt kort på de kurser vi har. Så det ska inte bli någon lång genomgång det här, hoppas jag i alla fall. Jag gömmer mig själv lite grann här. Juridik, det är en metod, det vill säga vi lär oss en metod. I huvudsak så är det vi lär oss inte massa enskilda faktakunskaper utan någon form av metod är det. Och det är en problemlösningsmetod. Så att det vi gör egentligen i 3 år om man väljer att läsa juridikinriktningen på ekonomiprogrammet, det är att vi jobbar med att utveckla en metod för att lösa juridiska problem. Ett juridiskt problem kan vara vad som helst. Det kan vara att till exempel ingå ett avtal som jag inte tycker kändes sådär jättekul nu i efterhand. Vad har jag för möjlighet att upphäva det här avtalet? Eller jag flyttar ihop och blir sambo med någon. Vad får det för juridiska konsekvenser? Blir alla mina prylar min sambos? Och vad händer om vi separerar? Blir jag av med alla mina prylar då? Och så vidare. Det finns massvis med olika. Jag ska ta några korta exempel när jag kommer in på kurserna här. Men först och främst, juridik är en metod och det är en metod som vi använder på gymnasienivå. Som är samma metod som de använder på universitet och högskola. Som är samma metod som man använder när man är yrkesverksam inom någon form av yrke som berörs av juridiken. Det vill säga egentligen de flesta yrken. Inte bara advokat, åklagare och så vidare. Utan jag som lärare är ju i högsta grad styrd av juridik. Så vi som jobbar med juridik, alla som jobbar med juridik på något sätt, är beroende av att förstå sig på grundläggande juridisk metod för att det ska bli riktigt bra i alla fall. Privatjuridik, det är den första juridikkursen som våra elever läser i årskurs 1. Och det är, har jag skrivit här, en verklighetsnära och allmänbildande kurs. Vad betyder det då? Jo, men det betyder att den är verklighetsnära, det betyder för oss som privatpersoner så ligger den väldigt nära det som vi möter till vardags. Jag i egenskap av privatpersonen Daniel Högvall är till exempel gift och har 2 barn. Men vad innebär det rent juridiskt? Vad innebär det att vara gift? Vad hände egentligen med mina prylar den dagen jag sa att jag skulle gifta mig med min fru Anna-Karin? Och så vidare. Vad hände när vi skaffade barn? Liksom rent juridiskt, vad har vi för ansvar och skyldigheter och så vidare? Vad händer om vi separerar? Måste jag ge bort mina prylar? Min fina röda gitarr? Kan min fru ta den och sticka? Det här är juridiska frågor som vi jobbar med i kursen privatjuridik. Mer relevant för de flesta av er kanske är, okej, jag ska fundera på att bli sambo. Vad är det för juridik som styr det? Vad måste jag tänka på? Eller jag har köpt en ny tröja och jag är missnöjd med kvaliteten för att färgen försvann i första tvätten. Vad har jag för rättigheter och skyldigheter? Konsumenträtten är vi inne på där. Jag ska ta mitt första jobb. Vad ska jag tänka på för att inte bli lurad? Alltså vad har jag för rättigheter och skyldigheter som arbetstagare gentemot min arbetsgivare? Och så vidare. Många, många frågor som vi söker svar på i kursen privatjuridik som ligger väldigt nära oss som privatpersoner. I affärsjuridiken så fördjupar vi metoden. Vi fortsätter jobba med samma typ av juridiska metod, men vi blir ju bättre och bättre på den. Det här läser våra elever i årskurs 2 och det gäller då de elever som har valt juridikinriktningen på ekonomiprogrammet. Så vi fördjupar liksom förmågan att använda metoden. Och den är också allmänbildande, fast kanske inte riktigt lika verklighetsnära för oss som privatpersoner. Affärsjuridiken berör rättsområden som har att göra med företagens juridik. Till exempel olika bolagsformers juridiska reglering, alltså regleringen av olika bolagsformer och föreningar och så vidare. Vi har en fördjupad del i avtalsrätten och vi har också till exempel immaterialrätt, till exempel upphovsrätt och patent och så vidare.
Så superspännande rättsområden, men de kanske inte liksom, ja, jag kanske inte har dem i min vardag varje dag. Men det är en kurs som är allmänbildande på det sättet att jag får förståelse för företagens situation. Och det ger också mig som privatperson på något sätt ju mer kunskap jag har om företagens situation, desto bättre kanske har jag förutsättningar har jag att ta vara på mina egna rättigheter och skyldigheter som på något sätt privatperson. Sådär. Men också, ska jag jobba på något sätt i en högt uppsatt position i ett företag så är ju affärsjuridik superviktigt. Ska jag jobba som företagsledare, driva eget företag, kanonviktigt. Så att på något sätt en allmänbildande kurs även om den ligger lite längre ifrån oss som privatpersoner. Så. Ja, Rätten och samhället som våra jurister läser i årskurs 3 är en kurs som handlar om relationen mellan makten och folket kan man säga. Så att makten, jag menar regering, riksdag, våra myndigheter och så vidare. Vad har de egentligen för skyldigheter gentemot oss medborgare? Och vad har vi medborgare för skyldigheter gentemot makten såklart? Här pratar vi om grundlagsstyrning. Vi tittar på reglerad demokrati, det vill säga hur kan vi se utifrån grundlagarna att Sverige är eller inte är en demokrati? Vad är kriterierna för det utifrån en juridisk synvinkel? Det här är sånt man jobbar med i samhällskunskapen också, men här blir det en juridisk vinkel på det. Vi tittar vidare på straffrätten som vi började med egentligen i årskurs 1 också. Vad innebär det att begå ett brott? Och vad händer om man begår ett brott? Jobbar vidare med processrätt, det vill säga hur går det till i domstol när man dömer någon för ett brott? Vad är det man måste känna till om det? Det här är ju superallmänbildande utifrån att man sitter och tittar på nyheterna och blir upprörd över att någon frikänns från ett brott som man tycker känns såklart att det är den personen som har gjort. I de här kurserna får vi lite förståelse för processerna bakom som kanske ger oss vad ska jag säga, försprång mot de andra i tv-soffan som vi sitter och kollar på nyheterna med. För att nu kan vi helt enkelt slänga oss med lite paragrafer inom lag så där, för att förklara varför det blev som det blev, till exempel. Det hade ju varit superkul. Kanske. Allmänbildande i alla fall. Vi blir goda samhällsmedborgare och vi fördjupar metoden återigen i årskurs 3. Vi blir bättre och bättre på den juridiska metoden. Det är de tre juridiska kurserna. Sen har vi en kurs som heter kriminologi för jurister. Det är alltså ingen juridikkurs. Kriminologi är inte juridik, men kriminologi tangerar juridik. Men det är så mycket annat också. Vi på något sätt kopplar det vi har lärt oss i till exempel straffrätten då, som vi har både i privatjuridiken och i rätten och samhället. Vi kopplar det till mer tankar kring varför blir människor kriminella? Vi tittar på kriminalstatistik till exempel för att förstå oss på hur ser det egentligen ut med kriminaliteten i samhället. Är det väl utbrett eller är det ett stort problem med kriminalitet i Sverige till exempel? Vad kan man göra åt kriminaliteten? Alltså, vad är bästa liksom medlet mot kriminalitet och så vidare? Det jobbar vi med i kursen kriminologi för jurister. Så det här tillsammans med alla andra fantastiskt spännande kurser såklart. Det här är ju bara liksom de kurser som just jag och mina kollegor som jobbar med juridiken är inblandade i. Sen så har vi ju alla andra fantastiska kurser också såklart. Tillsammans bildar det här en enhet som jag hoppas och är helt övertygad om ger supergoda förutsättningar för att studera vidare, för att jobba, för att bara vara goda samhällsmedborgare. Och det är väl egentligen det som är målet med gymnasiestudiet, tänker jag. Allt det här på något sätt. Förbereda er för vidare studier, göra er anställningsbara och fungera i samhället. Hoppas att det här var på något sätt till någon hjälp. Jag vet inte om det blev så kort som jag hade tänkt egentligen, men ja, några kanske har stannat kvar hela vägen och i så fall så vill jag bara hoppas att vi ses någon gång i framtiden. Så får ni ta hand om er så länge. Ha det gott, hej!